Thank you.
Mit Skaka Renault. And then the movie, yeah. Can it fun? Det var en liknande som hade varit i det vid poolen. Man ska inte röra dem i kissorna. Varför inte? Nej, det säger jag. Han följer sig. Lägg ner det i hålet i det. Tycker du här? Simon kan ju se om man har en hotellrum i ungefär ett punkt så att man bor på den här hamnen. Eller så kanske det ser ut. Jag ska inte ha på riktigt. Yeah.
Buff, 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 buff. Buff. Sirint vinna. Har din banan är den omtyckt va? Vad är han? Omtyckt. Det ser rotig ut på nära håll. Så kom bananbåten i. Adi gubbi sprang och gömde sig till att kamera i fönstret. Nej, no. Nej, jag tycker inte.
Leute. Med samma solägare så kom det all möjlighet till de lamporna på allstans. Ta kort.
Get down in here. Jo. Tänk att de himmas till bilsen. Det säljer de frukt. Menar ni att ni ska ner till beachen då? Jo. Kan ju skåda om man skåda. Ja.